Hej alla och välkomna tillbaka till den här veckans video. Vi kommer tillbaks varje vecka som ni vet, så yeah, stay tuned for next video också. Jag har saknat er alla. Men i alla fall, dagens video tänkte jag prata lite om Jake Paul. Om ni inte vet vem Jake Paul är, då har ni verkligen inte missat någonting på internet. Det är lite morgs feeling, men lite vuxnare kanske. Jake Paul är då även Logan Pauls bror, som man kanske kan gissa, men alltså den unga. Så basically, det jag tänkte var, jag har i alla fall inte hört så mycket från honom senaste tiden. Men det kan ju också vara så för att jag inte kollar på Jake Paul så mycket. Jag tänkte i alla fall bara hoppa in och vi söker på Jake Paul. Så det här är hans kanal här med 19,7 miljoner subs. Om vi går in här, tänkte jag vi börjar med den här Jake Paul cries backstage after Logan Paul loses to KSI. Och det jag vill bara anmärka på, som jag tycker är väldigt roligt, är att han använder sig själv i tredje person. Så att han skriver liksom att Jake Paul cries, istället för att skriva typ I cry. Jag har faktiskt inte sett den här videon, så det blir lite av en surprise. Men det finns alltid någonting att kommentera på under hans videos. Without further ado, ska vi kolla på denna video. Jamming in the corner, and he goes, bro, this is your first pro debut. It's okay if you lose in the sixth round. And then he comes back in here and is like, yeah, you're good, bro. You're good, bro. Okej, förlåt. Kan vi bara börja med att säga att hur fake var inte det där, eller? Är det bara jag som tycker att det där verkade väldigt fake? Han håller på så här. Och sen, nu tänker jag visa ett litet, alltså en liten snutt från det där vi precis såg. Så ska vi se hur man ser att det är fake. Kolla här. Där. Där ser vi att han kollar upp mot kameran. Det visar ju så hårt på att han vet att kameran är där. Han vet att, okej, bra, nu vet jag att du är där. Men vi fortsätter nu med videon. So, after the fight, I was super emotional. I'm a very passionate person, and there's nothing more I hate to see than when my family or someone that I love loses or gets f***ed over by something. And the whole situation with like the ref, Logan getting 2 points taken away, the whole entire like training camp of emotion and like everything just like started to like flood through me, and I kind of just like broke down. I'm done being a yes man, bro. I sat through the whole camp. I sat through the whole camp and was like, yeah, okay, Shannon. Bullshit. Bro, I said it last year and I'll say it again. If I was in that ring this year, I would have won the fight. I was also. Also. Helt ärligt, om det nu är så att han gråter på riktigt för att han är så ledsen över det här, fine. Men om jag var så här riktigt ledsen över någonting, i så fall hade jag helst velat vara för mig själv. Jag hade absolut inte velat att någon skulle filma mig när jag grät över att någon i ens familj har förlorat. Man kanske blir så här när man har gjort så jävla mycket videos. Man bara, ja men filma mig nu, jag vill. But I never spoke up or said anything or gave any of my advice because I trusted what Shannon was teaching him and all and that everything was gonna be okay because I'm new in this sport and Shannon's a 2-time heavyweight champion of the world, so I just kept my opinions to myself. And after the fight, I regretted that I didn't speak up more times in practice to be like, yo, what do you, like, give more, get, like, finish him off, do this combo, because last year, I was very involved helping Logan and telling him, like, what piece of advice or what things I saw that he could be doing better. Säger han att det är hans, alltså, om han hade sagt något hade han vunnit, eller? Är det bara jag som tolkar det så? Är inte det väldigt så här, dålig förlorare varning på det? Eller? Well, why are you more upset than why are you like upset? He mad at me as if I didn't train you good. What you mad at me for? Third round, you come up to me, you go, yo, what the fuck are you doing? Yeah, I don't know. Yeah, you mean that I said I don't give a fuck. Det jag älskar med det här är att typ Logan Paul verkar ju vara fett chill med att han har förlorat. Så alla är chill förutom Jake Paul. Och han har ju inte ens kört. Jag fattar inte logiken här. 100%. Okay, so then what are we doing here? But I'm still passionate. Yes. And I'm still blaming me.
De har det här jävla filmcrewet som håller på och filmar konstant. De måste väl ändå ha koll på att det är någon som står här och filmar nu. Så nu måste vi göra någonting lite mer dramatiskt. Eller jag vet ju i och för sig inte, de kanske håller på med någon jävla dokumentär. Men då känns det som, eller jag hade i alla fall triggats av det och känt att jag måste göra någonting speciellt nu. Så jag tänker om det är det som gör att han liksom bara går loss på den där kanske tränaren. Stop being a yes man. He's not. Bro, third round he comes to me, he goes, yo, what the f*** are you doing? I was like, I don't know. Yes, he goes, what the f***? You got a yes man in this camp or on your team, but I ain't one of them. Bro, that's a dangerous thing. Alltså, när ens bror till och med är liksom emot en, då kanske man så här kanske inte ska. Det är liksom alla bara fast Jake, nu är det så här. Alla var ju liksom taggade och försökte sitt bästa. Och Jake bara jag vet inte. However many people in this room and I'm the only one that's going against the grain. Det är det jag menar. Hur många människor är inte i det här rummet och han är den enda som har den här åsikten. Alltså fine, så här, om man har en åsikt om något annat, då är det en annan grej. Det är klart man ska följa sin egna grej. Men det är som att jag spelar Monopol och förlorar. Och liksom personen, alltså min kompis är liksom sjukt arg över att jag har förlorat. Medan jag bara, nej men det är lugnt. Nej, jag vet inte, det här var väldigt konstigt med Monopol. Nu började våran dammsugare. Ja, det här är så här first world problems här. Jag måste logga in för att kunna stänga av. Hör man den ens? Här har vi den. Så, man hör säkert inte ens att den kör i bakgrunden. Men ifall att man gör det så räddade jag era liv nu. Det jag tyckte var mest roligt med hela den här videon var hans titel. Men nu går vi vidare till den här. Som den här också, titeln, är lite mer clickbait än själva videon. Titeln är KSI tried to fight me backstage. Då förväntar jag mig liksom världens jävla boxningsskit här. Men vi får se lite. Going on, I got 15k in my eyeballs, 20k in the mouth. All right, so we got off-white shoes, we got the different breed pants, they're one of one, they say a billion on them. Then you got that Supreme jacket, you know. Är det så man ska klä sig nu för tiden? Okay guys, I have a grey shirt on. It's pretty dope, man. Yeah, thanks guys, that's been my... Oh yeah, right, I have trousers as well. Pretty cool. Alltså ser ni vilka jävla team de har nu för tiden? Jag kommer ihåg när typ så här Logan Paul körde lite själv med en gammal kamera typ. Det kanske är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Konstant i varje shot är det så många människor. Liksom, vilka är de här människorna i bakgrunden? Och så här, tre personer filmar samtidigt. Tana's Danny, we're waiting on Tana and Mondo. Plus it's cool to be late. Tana, where the f*** are you? Tana? Is that Tana? Hey, sorry. God damn it, Tana. Literally, we're like an hour late and we're waiting for fucking Tana. So stupid. Manager Jeff's pissed. No, I'm not driving. Guys, wait. I can't go faster. Känns inte det väldigt... Så här, det är deras stora grej. Och Tana Mongu, som vi kommer att prata om lite senare i videon, hon är liksom Jake, jag vet inte vad, men det ska ju, de är ju gifta. Om jag hade varit gift med någon hade jag ju då, om det är någon stor jävla happening som är sjukt viktig för min partner, då hade jag ju då lagt lite tid på att komma i tid och inte vara en timme sen, som han då säger i den här videon. Oj, vilka nervösa paparazzi det var. Hörde ni de där klicken eller? De lät inte så jävla... Bro, whose press conference is it? It's not my day, but let's be real, it's always my My God. Han ser ju väldigt intresserad ut av det här. But I feel like you would like for people to be here to support you. And at this moment... Yeah, I feel like a side chick. It's not my day, but let's be honest, it's always my fucking day. Mycket ord den där killen. Jag sa det där för typ 2 sekunder sedan till Logan. And it is brothers. Together we are more powerful. And there's no other like brother boxing duo out there that's as young as us, as flashy as us, with as much power as us. And so I think it's stupid that I'm not a part of this. Han ser inte han väldigt fundersam ut, intervjuaren. Han ser verkligen ut som att han har intervjuat världens dummaste människa. We got a
gotta go. Yeah. All right. Would you end his career pretty much if you fought him? Would his career be done? You know, men vänta, håller han på med mer intervjuer? Han behövde ju gå. Jag fattar ingenting. So here we are talking to Eddie Hearn about what is going to happen with me and November 9th. Eddie and I talked off camera. Tänk er nu, det här är... Ja, men så här. Okej, Fredrik Reinfeldt. Det här, här står Fredrik Reinfeldt. Jag vet inte hur jag ska göra det här, men... hej Fredrik Reinfeldt! Det där, nu pratade jag precis med Fredrik Reinfeldt. Och ja, det var en ganska spännande konversation. Måste jag då säga. Ja, intressant kille och ja. Eller jag tycker det är så stelt när så här, han har aldrig, sure, om det är din liksom hela, under hela videon att du har samma grej, att du liksom står och pratar framför kameran om vad som händer nu, då fine. Men det har inte hänt en endaste gång på 6 minuter att han har liksom hoppat till det här rummet och så bara helt plötsligt nu när han pratar med någon viktig person så bara: ja, här pratar jag med den här. KSI just goes around saying dumb, untrue shit to try and seem cool. He clearly has some sort of man crush, bromance thing for Gibb. Okej, jag tycker så här. Om man snackar skit om någon, då måste man visa det också. Alltså att han snackar skit. Man kan inte bara ha så här stilla, tysta grejer. Men det är klart det går att hitta. Det är klart det går att hitta alla de här intervjuerna och grejer. Men jag tycker så här, samtidigt, om du ska snacka skit om någon i din video, då måste du också visa ditt material. Så här typ, ja, ah, han snackar så jävla mycket skit. Och så bara ett litet snabbt klipp av något skit han har sagt. Bara så att du kan stärka ditt argument att han snackar skit. För att här ser vi ju inte att han gör det. Och ja, problemet är ju att alla tror på honom på en gång. Sen, jag är ju inte världens KSI-fan heller. Men jag bara tycker så här. Nu, tack, hej. I don't know if they, you know, or whatever, but I wouldn't be surprised. I mean, KSI's got some big old DSLs. Look at those things. KSI, I think it's time to admit your sexuality. We all see those big old man boobies you got too. I don't know if he's going through transformation or if he's under surgery. He likes to put his dick on the internet. What the fuck? Vad är det här? Hur är det här, helt sjukt eller? Jag fattar ju att man ska så här, hoppa på personen för att man ska, åh, vi ska slå sönder dig. Som sagt, jag är inte så jävla bra på sånt där. Men så här, hoppa på hans sexualitet och så här att han... The Sidemen fans or whatever KSI's fans are. Kom ihåg att han nu säger, pratar om The Sidemen och oh, whatever they're doing and whoever they're called och så vidare. Kom ihåg det, så ska vi gå tillbaka till det sen. I'm trying to figure out who the best opponent is and I want your guys' help. So what I did is I created a poll for you guys to vote. I want to see who you guys vote for. Who do you guys want to see me fight the most? You guys can go down in the link down below and vote. The people are FoozyTube. You guys know him, he's the most famous out of everyone. He's big, he knocked out Alex Osabi in sparring. Whoa. He's got power, he's got heart, and I think it could be very interesting. There's Gibb, 2-0, fought on both of the undercards against Chickens. He has the strong UK fan base, which I'm sure you guys are watching this video. Det här är som den där TikToken. One of you will betray me tonight. Is it me, Jesus? No. Is it me, Jesus? It's not you either. Is it me, Jesus? Is it me, Jesus? Det är det han gör nu med så här. Ah, vi har den här feta jävla killen! Och så bara... Och sen har vi den där jävla idioten som vi inte kan göra något. I just don't know how your guys is like god worshipper in the UK. Like, literally got famous from sitting in front of a computer making FIFA videos. Like, are you fucking good, bro? Like, what are you guys doing in the UK? Like, I love my UK fans. Alltså, vad fan är det här? Vadå bara sitter framför datorn och spelar FIFA? KSI, han har funnits sen beginning of time. Han har gjort videos sen forever. Och då var grejen att göra typ gaming videos, FIFA och sånt. Sen höll han på med det lite längre för att han var into it. Och sen nu har han ju helt slutat med det för att det är väldigt gone. Samma med typ PewDiePie, största creator på hela YouTube. Han gjorde gaming videos som blev jättepopulära i början. Och sen nu, det är klart han gör ett och annat spel här
eller lite då, men han är långt från att bara göra sånt content fortfarande. Det som titeln av videon är att KSI försöker ta mig i eller ja, titeln är KSI tried to fight me backstage. Det här är då det som hände after the press conference backstage. But after the fight, I'm standing in the hallway. Logan's getting some tests done for the fight coming. And all I see is KSI's 9-foot bodyguard, his whole entire team, like, come strolling up. And he's like, open up, Jake. No, you're good. We're good. Wait. Your suit was too tight today. No, I'm not a little bit. It's okay, I know Taylor. What the fuck? Man har suttit i 17 minuter och kollat på den här videon. Och det där var hela fighten. Åh, gud. Alltså, förlåt, men jag har lagt ner så jävla mycket tid på att kolla på Jake Paul-videos. Jag behöver hjälp. Hjälp mig, skicka hjälp. Kommer ni ihåg att jag sa att jag skulle prata mer om Tana och Jake Paul? Hela grejen på deras kanal har varit så här: "Oh, we're getting married." Då tänkte jag bara visa den här bilden som jag gjorde i Photoshop. Alla gröna är då videos som handlar om, eller första videon är faktiskt orange. Då har jag gjort så att alla som handlar om Tana, vilket jag tycker är fine, man får, vad fan, det är klart man får göra videos om sin tjej eller vad som helst, de är i alla fall orangea. Och sen alla videos som är gröna, det har med deras giftermål att göra. Okej, okay, så första videon här, "My wife Tana moved in." Den är ju då orange såklart, för att ja, det har ingenting med giftermålet att göra. Och sen "I leaked the number", den är också orange för att den har ingenting. Men sen "divorce", den är grön. Det har ju med giftermålet att göra. I got caught cheating on my wife. Oj, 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 crazy. Sen har vi "Here's the truth about Jana", och antagligen giftermålet. "We got married. We're cancelling the wedding. You won't believe who's coming to our wedding. Our wedding day is ruined. I snuck into VidCon, then surprised Tana with this." Det har med giftermålet att göra. "It's official and it's real. To people who think we aren't actually engaged, our first fight as a couple, we are actually engaged." Jag vet inte vad det blir för procent på det här. Kan man ta hur många videos är? Blir det 25% av alla de här videosarna handlar om giftermålet? Eller? Comment down below om jag har räknat rätt. Om det nu inte är fake, hur mycket ska man mjölka att man har gift sig? Men okej, nästa grej. Som ni kommer ihåg förut så pratade jag också om Sidemen också. Alltså Jake Paul. Den här videon som heter "Team 10 Tinder in Real Life". Och det jag tycker är jävligt roligt med den här videon är att det finns ju en viss kanal som kan ha gjort det här innan dem. Nämligen The Sidemen. Jag har kollat på Jake för jävla mycket idag. Jag orkar inte mer det här längre. Så jag tycker att vi har spelat in i över en timme. Det är helt sjukt ju. Med det sagt vill jag bara säga tack för att ni kollade ens. Om ni gjorde det. Vi ses när vi ses. Hej då.